Vi jagar honom. Han sprang ifrån oss. Det dog han. Nu ska vi höra då. Alla auf, wenn sie so nett wären und würden mir ihren Arsch bewegen, dann würde ich auch mal ein Stückchen wieder ablosen. Danke. Ey, du bist verrückt. Det är detta, eller du. Hoppas han nu är kvar så vi kan möta honom när han är survivor. Kvar om han säger något. Vi tar ut alla NPCs. Han blir ekat såhär, hittetalet. Nej, han drog. Nej, jag drog bara.